Det är en sjuk debatt nu där man skyller de här skjutningarna och gängkriminalitet och sånt på gangsterrap. Det är lite som att gräva en meter djup grop, plantera ett äppelträd och vecka efter vecka vattnare och vattnare och vattnare, och sen när det växer upp och frukten växer upp, och sen på hösten så börjar frukten falla till marken, och så skyller man på äppelträdet för att det ligger ruttna äpplen i hela trädgården. Det är precis så här med de här utanförskapsområdena. De har växt upp under båda regeringssidornas åsyn, under båda regeringssidornas ansvar. År efter år har man vattnat det med det här utanförskapet, och de här frukten som har kommit ut, det har blivit frustrationen och de här rösterna som ekar. Så man kan inte skylla gängkriminalitet och skjutningar på gangsterrap, utan man behöver ta ansvar för de områden som man själv har låtit byggas upp.